Där bilen släpp fältet, de är iväg i kvällens tredje lopp. Snabb ut mot ledningen nummer 6, Eli Manning. Galopp hade vi för nummer 3, Cash i starten. Nummer 6, Eli Manning i ledningen. Följer där bakom i rygg på ledaren, det gör nummer 5, Darwin Sisu. Som trea på innerspår, 8, Like a Rolling Stone. Framåt via andra spår som första häst, nummer 4, Ågårds Julius, som kommer upp snett utvändigt om ledande 6, Eli Manning. Passering 500 meter på 14,1. Nummer 6, Eli Manning, har behållit ledningen med 4, Ågårds Julius på utsidan. Ryggledaren 5, Darwin Sisu. 3, invändigt 8, Like a Rolling Stone, som två i andra spår efter en lucka. Där har vi en bit ner då, nummer 12, OM Dreamstep. Följs i sin rygg i tredje utvändigt i köna av 9, Queen of Berduk. Nummer 6, Eli Manning i ledningen på utsidan 4, Ågårds Julius. I rygg på ledaren 5, Darwin Sisu. Strax passering 1000 meter med nummer 6, Eli Manning i ledningen. Varvet på kilometertiden 14,3. Som två i andra spår. Nummer 12, OM Dreamstep, tredje utvändigt 9, Queen of Berduk, som tre på innen 8, Like a Rolling Stone, fjärde invändigt 1, GK Trixie. Vi luckar sedan till de övriga. Så ser det ut när vi är drygt 800 meter från mål. Nummer 6, Eli Manning i ledningen, 4, Ågårds Julius på utsidan, ska strax ut på den sista bort till långsidan, i andra utvändigt nummer 12, OM Dreamstep. I rygg på ledaren följer 5, Darwin Sisu. Tredje utvändigt av 9, Queen of Berduk. Passering 1500 meter på kilometertiden 15,5. Då är det nummer 4, Ågårds Julius, som har tagit över ledningen med 500 meter kvar. Snabbt fram utvändigt nummer 9, Queen of Berduk, som är dryga längden bakom när vi strax är mitt i slutsvängen. Nummer 4, Ågårds Julius i ledningen. Snett utvändigt 9, Queen of Berduk. Dessa två en bit före de övriga. Strax inför upplopp med 4, Ågårds Julius i ledningen, 9, Queen of Berduk finns där snett utvändigt. Fram som trea kommer nu 1, GK Trixie, som provar i tredje spår här vid upploppets början, med det 4, Ågårds Julius som leder. För 9, Queen of Berduk, som försöker att gå i närkamp, längre ut nummer 1, GK Trixie. Det är 100 meter kvar till mål, mindre än så, grepp invändigt för nummer 4, Ågårds Julius. Resultat är lopp 3. Ladegårds Inredes amatörserie, sista omgången spårtrappa. Här gick segern till nummer 4, Ågårds Julius, Fredrik Claesson. Två blev 9, Queen of Berduk, Mikael Stjernström. Tre nummer 1, GK Trixie, Håkan B. Johansson. Ordningsföljden 4, 9, 1.
Segrande Ågot Julius är uppfödd av Skönborgsförsäljning AB Bottnaryd, ägd av Holiday Handelsbolag Götene, tränad av Axevallas David Persson, körd av Fredrik Claesson. Välsar kretsen kring Segrande Ågot Julius, hjärtligt välkomna till prisutdelningen i Vinnarcirkeln. Ner dit, varsågoda. Vad säger du om det här? Det var en bra prestation. Kan du utveckla det? Ja, men David och Kajsa har ju haft han, jag känner till han lite och kört han en gång i lopp, och jag tyckte att han behöver tuffa på och gå liksom, att han är inte så speedy, man är ganska stark. Sen gick det ju för fort givetvis första varvet, men han blev pigg när jag trodde jag skulle få överta ledningen, så jag körde till lite. Och man så, det kändes bra hela vägen. Vad sa du och Sulan till varandra under loppet? Nej, vi sa faktiskt ingenting. Jag vill bara titta lite på varandra, vi kan, hur vi vet hur det är. Varvet kvar då, vad gjorde du då? Nej, varvet kvar så petade jag lite på honom för att hålla en skärp, för jag vet att han springer och sover, och tänkte att få liksom försöka hålla hygglig fart ändå, även om jag tänkte att det skulle bli stumma ben till slut. Men han har ju dragit musten ur allihopa, så inga problem. Är det en lättkörd häst? Inte så, men idag tyckte jag inte var någon större fara faktiskt. Vad brukar vara det svåra med honom då? Det är att han kan takta lite i travet och schabbla och ha sig, utan det gäller att hålla han skärpt och köra på honom liksom. Grattis! Tack så hemskt mycket. Och vi har ägare här som vi gärna får komma på Vinnarcirkeln. Davids pappa Bengt Persson, som har varit med i några sändningar här. Jag berömmer ofta dig för din mustasch. Ja, tack du. Men nu är det någon som har hänt som är bättre idag. Hästen var nu. Bättre än mustaschen? Ja, det är det. Det är ju första segern den här hästen tar också. Så det är väldigt skönt. Hur länge har du varit travintresserad? 40-50 år tror jag. Och, vad följde du för en gång i tiden? Ja, det var nog tävlingen tror jag. Jag spelar inte mycket på trav, utan jag följer gärna tävlingar. Och sen är det kul då när vi har David och Kajsa som sköter det här jättebra tycker jag. Riktigt duktiga hästmänniskor. Och sen bra kusk. Vad har du för roll i firman då med din son och hans sambo som tränar hästarna? Vad gör du liksom för sysslor? Ja, jag får hjälpa till lite då. Man kanske ska skotta lite skit någon gång kanske, och sen får jag hjälpa till att köra lite när de behöver ha hjälp då. Hur kul är det med trav? Ja, jättekul. Särskilt en sån här kväll. Mycket, mycket bra. Bra kört, säger hon. Ja, det var det också. Säger vi nu. Grattis. Tack så då. Bengt Persson, serie Ågård Julius, tar karriärens första seger i den 21:a starten. Fredrik Knugen Claesson kör resten till seger. David Persson är det som tränar. Och vi har Sören Englund här. Vi lovar att komma tillbaka om värmningen på nummer 8. Vertigo NP i V64 avdelning 3. Sören, du har tittat mycket noggrant och du såg vad då? Ja, jag gillar hästen. Han såg väldigt lätt och fin ut i kroppen när han sprang. Magnus Dahlén vände han långt. Han vände 3,5 varv och han avslutade i sådär lagom takt 24-400 meter. Men jag var nöjd med intrycket och han är lika givet streck nu på en par tre hästar. Alltså. Men du kunde blivit ännu mer exalterad över intrycket, det hör jag på dig. Ja, det kunde jag ju gjort, men alltså, man ska ju inte begära för mycket i en värmning. Jag tycker han la upp det på ett bra sätt helt enkelt. Och nu var det Magnus som körde den och sen ska ju Jeppsson upp och köra den ordentligt i loppet. Så att, nej, jag är klart nöjd, men alltså, ska jag bara snacka lite mer så säger jag ju att Thriller MP var ju lite mera värmningstyp alltså. För den var pigg och fin och la svansen i vädret, och det är sånt som är lite flörtande för publiken att se. Att han verkar glad och fin när han sprang och gick inte våldsamt fort med runt 20-300 meter. Så att den var ju kanske ännu lite mer, det var mer intryck i den hästen i värmningen. Strax simlämningsstopp för V64, Sören. Vad spikar du? Båda givna streck på dem, men alltså min spik är ju efter, speciellt efter autoprovet, Carlos Ken fortfarande. Lycka till! Tack för detta!